Vi börjar med den klassiska sportfrågan. Hur känns det? Ja, det känns bra. Man är trött. Jag förstår det. En bronsmedalj. Trodde du på det när du startade? Ja, man hoppas väl alltid. Men sen vet man ju aldrig vilka man möter och så. Och det här är ju verkligen en hemmaarena för dig. Jag vet inte hur många gånger du har kört här. Är det någon skillnad när du åker på rullskidor och på snö? Ja, det är ju en viss skillnad mellan de två olika sporterna. Dels så är det ju lite lättare. Alltså, det är inte lika tufft för kanske hjärta och lungor på rullskidor, utan det går lite lättare. Och när vi pratade lite innan tävlingen för någon vecka sedan, så sa jag att du gillar ju tuffa utmaningar och tuffa banor. Kändes det som att det var liksom en fördel med den här banan? Ja, absolut. Det är det. Och inför knockout-sprinten på fredag, vad har du förväntningar där? Där har jag inte så stora förväntningar, utan där är det bara, jag har ju aldrig åkt förut, så det är bara att åka så fort man kan. Tack så mycket. Tack.